Jag började spela padel med en kompis i Valencia faktiskt första gången. Han utmanade mig och hade spelat många gånger, men han hade inte en chans. Jag började spela padel för att jag hade testat på lite andra sporter. Tyckte de flesta var ganska lätta. Alltså konkurrensen i Sverige är ju begränsad. Utan vi behöver komma ut i världen och spela. Vilken konkurrens pratar de? Tycker inte det finns mycket konkurrens. Gör vi vårt så vinner vi vår match ganska lätt. Vi värvar dem för att de är otroligt sköna lirare. Jag tycker de har fötterna på jorden. Bobby är en väldigt lurig spelare. Kan spela bollen på fel ställe på motståndarna. Andreas är en kraftfull spelare. Spelar hårt och bestämt. Och att de kompletterar varandra på ett rätt sätt när det gäller padel. De är oerhört seriösa och ligger i tränar från morgon till kväll. Det är väl också därför de är legender och har en ikonisk status inom padden. Ja, men träna gör vi såklart, men många i Sverige tränar oerhört mycket. Vi kör lite kvalitet och sen har vi ett stort talang, så vi behöver inte lägga så mycket tid på träning. Och sen går vi ut och vinner helt enkelt. Så det är enkelt.